to the left, to the left. Everything you own in the box to the left. In the closet, that's my stuff, yes, if I bought it. Please don't touch and keep talking that mess, that's fine. But could you walk and talk at the same time then? It's my name, it's on that tag. So remove your bags, let me call you a cab. Standing in the front yard, telling me how I'm such a fool. Talking about how I'll never ever find a man like you. You got me twisted. You must not know about me. You must not know about me. I can have another you in a minute. A matter of fact, he'll be here in a minute, baby. You must not know about me. You must not know about me. I can have another you by tomorrow. So don't you ever for one second get to thinking you're irreplaceable. Since I'm not your ex, you ever for one second get to thinking you're irreplaceable, baby. 'Cause I can have another you in a minute. A matter of fact, he'll be here in a minute. Hey, yeah, baby. And I can have another you by tomorrow. So don't you ever for one second get to thinking you're irreplaceable. Varsågod, Nicky. Oh, jag var så nervös. Nu kan jag andas ut. Jag har suttit på helspänn och tänkt så här, hur tusan ska det här gå? För alltså, din familj, Kadiato, gav dig inte en enkel uppgift, måste jag säga. Verkligen. Men kanske också deras liksom tro och styrka i dig gjorde att du verkligen lyfte det här framträdandet. Det är det bästa jag har fått se från dig på väldigt länge. Jag är väldigt glad att jag fick se dig ikväll. Och jag kommer bara fortsätta med superlativen här, för det här är ju rent utav löjligt. Alltså. Ja, det här är verkligen inte den lättaste låten. Och det kanske var någon av tonen som låg fel. Men hela din timing, hela här, du går från klarhet till röst, eller blir bara bättre och bättre och bättre. Jag måste säga en sak, att jag blir så övertygad att du garanterat kommer stå i Globen av en av platserna. Sen så ska det vara ett extra plus att jag trodde ingen skulle kunna använda Babsans gamla badmössa och få den till sina ball. Det är en låt oss bara hitta. Kadiato, låt oss stanna i Kadiato-ruset bara. Ruset. Många succéfridagar i rad. Du har hittat Beyoncé uppfann väl någon Sasha Fierce för att liksom greja det här med artisteriet. Och du har, jag vet inte om hon har något namn på dig ännu, den du blir här på scenen. Men det är något som är så spännande att följa. Nej, Globen, det är klart det är Globen här. Spännande. Då är det så här, då måste ju folk där hemma komma ihåg att rösta. Och vet du vad jag tycker är det häftigaste? Jag bara måste säga det. Jag vet att du är på 8 cylindrar att du var 12. You are wait and see.